världens bästa diskuskastare. En riktig batalj. Ståhl, han ledde med 10 cm när bara två kast återstod av tävlingen. Då tog konkurrenten Christian Tche från Slovenien först ledningen med 70-02. Och svensken var pressad inför det här som var tävlingens sista kast. Men iskall när han dundrade iväg diskusen och bjöd på ett mäktigt guldkast som mätte hela 71-46. Kastet är det längsta någonsin i en VM-final. Nej, det är helt magiskt. Det är idrottspsykologi rakt igenom. Alltså det, jag fick sån kick där efter när Christian gjorde 17-02, så tänkte jag nu ska jag inte ge upp, utan jag ska ge 1000% fokus och bara vara så stor i rörelserna som möjligt och ta i, ta bara den. Och allting bara stämmer. Det är häftigt. Och jag såg inte hur långt det var riktigt. Jag såg på tv-skärmen, men sen så jag visste inte hur långt det var. Så att, men sen när resultatet kom upp så inser man att jäklar, det här var ju långt. Vad tänkte du när du såg siffran på resultattavlan? Ja, jag var otroligt stolt. Det var årsbästa med en centimeter.